Tjena. Tjena, vad roligt att, att vi kunde få möjlighet att prata lite med dig. Ja, absolut. Du har ju varit utomlands ett tag. Ja, exakt. Berätta lite om den resan du har varit med om. Ja, jag har ju kört 24 timmars Le Mans tillsammans med mitt team Bulliger. Mm. Som vi kör i EWC-klassen. Mm. Mm. Endurance-världsmästerskapen. Berätta lite, vad är endurance för de som inte vet? Endurance är längre race. Det är ett endurance liksom. Man kör längre race, uthållighet, och det är det går ut på liksom. Mm. Köra fort och konsekvent. Ja. Hur utmattad blir man på sånt race? Jag kan ju säga att jag har varit sjuk i 2 veckor efter det och haft magkatarr och allt för det. Så kroppen har strejkat? Ja, kroppen strejkade rätt rejält efteråt. Men just under tiden så är det rätt lugnt, för man är så målmedveten om att man ska liksom ta sig i mål och man ska köra fort. Och, så det finns ju ingenting som stoppar en när man väl är på plats. Har du gjort? Kört det förut någon gång? Aldrig faktiskt. Vad var det som fick dig att du ville hänga på det här? Nej, men jag fick lite samtal då ifrån teamet som var intresserade, och jag kollade över dealen då och så vidare och tyckte det var en fair deal, och så körde vi på det helt enkelt. Jag läste någonstans, du skrev på Facebook typ att det känns lite kusligt att åka 300 km i timmen mitt i natten och sådär. Ja, exakt. Det är en annorlunda erfarenhet som man bär med sig, men jag har ju aldrig gjort något liknande liksom. 300 km, du har inte samma bromspunkter, för du ser inte riktigt i asfalten där du ska ta i bromsen. Mm. Så det är nog helt annorlunda, men det är fränt på riktigt alltså, om man säger så. Fränt på riktigt, ja. Okej, okay, så om man ska jämföra och köra natt i 300, ja, kontra det här regnet som har varit idag. Ja, det är... Båda sakerna är ju lite annorlunda om man säger så. Det här har vi ju stora vattenpölar på rakan som vi passerar precis när vi bromsar. Som är ungefär 300 km i timmen därmed. Så det är... Man har ju lite risker inblandat då, när man laddar så här hårt. Ja. Och speciellt när det är vattenpölar, så det kan ju ändå vara som helst vattenplaning och så vidare. De riskerna... finns inte när man är ute på banan och kör. Vad heter det, vattenplaning? Får du det när du kör där ute? Ja, det händer vissa gånger att hojen rörde till sig och hörde att motorvarvet gick upp. Och... Mm. Vad gör du då? Nej, håller vidare. Du fortsätter hålla det full... järnet. Ja. Framåt som vi ska. Ja, vad häftigt. Nej, så är det. Ja. Och idag gjorde du ifrån dig en fantastisk körning också. Ja. Kan du berätta lite om körningen? Det var ju ändå en speciell dag idag. Ja, absolut. Starten gick. Traction control och grejer fick vi lite problem med. Fick lite elfel. Första gången jag får det. Så det var att åka utan quick shifter, utan blipper, utan traction control, wheelie control, och det var lite annorlunda. Det tog några varv för mig att komma in i det. Och då hade Eriksson skapat en rejäl lucka, för han laddade redan på första varvet. Mm. Så han åkte riktigt bra och snyggt. Mm. Det måste jag ge honom faktiskt. Mm. Men bakåt så kontrollerade jag racet och ökade avståndet hela tiden. Så gick i mål med plus 13, tror jag. Mm. Plus 13 sekunder då. Så 13 sekunder till trean är inte helt illa liksom. Ja, då blir jag lite nyfiken och tänker, alltså, på 1000 kubikare så har många sagt att då är det mycket elektronik som styr. Exakt. Och i ditt fall så har det ju inte varit det idag. Nej, exakt. Så nu är det bara gashandeln som styr det. Och ja, det har man har åkt mycket 600 genom tiden och åkt även 1000 kubikare som jag stängt av liksom traction control för ifall det ska hända. Så vet man vad man ska göra liksom. Ja, det är fantastiskt att kunna managera det så bra. Ja, men så är det. Ja, vad roligt. Imorgon är det sista dagen på säsongen. Vad känner du inför det? Nej, men jag är ändå positivt inställd. Vi har just nu första ledningen i racen med hojen, P2. På torrt ut såg det också bra ut, så det är en bra hoj på både torrt och blött. Vi har kämpat lite med inställningar sedan innan då vi åkt en gång innan i regn. Och det var lite svårare, för vi hade ingenting att gå på riktigt. Men nu är hojen i princip färdigbyggd. Till slut av säsongen, men den känns riktigt potent nu faktiskt. Ja, kul.
Och du har ju faktiskt tagit fler SM-guld tidigare. Ja, exakt. Jag är regerande mästare. Ja. 2 år i rad i Superbike. Då. Det är helt otroligt. Stort grattis till det. Tack så mycket. Och i morgon så blir det troligtvis en... En andra plats tror jag i totalen. Just ser det ut som just nu. Ja. Då Lund har tagit SM-guld. Stort grattis till han. Ja, verkligen. Och stort grattis till dig så här långt. Och vi tar ett nytt snack imorgon när racet är över. Absolut. Kul. Lycka till. Tack. Tack.